faktiskt. Äh? Julbuss! Tyckte väl att det börjar lukta sopor här. Åh, din skoja. Hjälp mig upp. Nej, men vad har du på dig? Ja, har ni aldrig sett en julhund förut? Ut så snyggt. Inte i något sånt, va? Kul att se er. Du är rädd. Jag ska få se dig. Åh, tackar dig. Vi såg dig med de där nötterna som fastnade. Jag är ledsen, Peppis, att det skulle behöva bli så här. Hur då? Ja, när du är så nära hemska tuggen och så har jag den taskiga smaken att rädda dig, va? Det är okej. Det får bli en annan gång. Ja, jag får medge att det som du har gjort idag, det är stort. Jag menar, efter allt som vi har gjort dig så... Ja, så behöver du inte rädda oss. Men du har ett stort hjärta, julhund. Det kan inte förnekas. Vänta, vad sa du nu? Va? Vad jag sa? Du kallade mig för julhund. Gjorde jag? Ja, det gjorde du. Du gjorde det. Jaha. Ja, det är möjligt. Han får väl vara vad han vill. Jag menar, det har inte jag med att göra så. Så då får jag vara julhunden? Ja, just det. Du får vara vad du vill. Då vill jag vara bock. Nej, jag bara skojar. Jag vill jättegärna vara en julhund.
Jag vill väldigt, väldigt gärna vara en sån som du kallar för julhund. Nej, nu vill jag kramas. Ja, tack. Det är bra. Det är bra ändå, så. Ja, men det är klart du ska, bocken. Ja. Jag vill jättegärna kramas nu. Jo, bocken. Kramas. Jag är liten än. Åh, vad gulligt. Vad svänt. Ja, men så Ungar! Pappa Sven! Oj.